Kristoffer Eriksson i vinnarcirkeln efter att ha vunnit kvällens första lopp med Apulica. Grattis! Tack så bra. Känner du en av de där färgerna? Ja, precis. De är välkända. Ecuridé. Precis. Mm. Apulica, lilla syster till en häst som imponerar här i fredags, va? Ja, hon är lilla syster till Rackham, men egentligen inga riktiga likheter på det viset. Så att, vi har lite att arbeta med. Galopp i debuten, men nu gick det ju vägen. Ja, hon fungerade inte riktigt där i debuten. Hon banan var lite lös, så att jag hade mycket kraft inne den dagen också. Så att det fungerade lite bättre då, och nu blev det enkelt när hon fick styra och ställa i ledningen när de flesta galopperade. Såg ju enkelt ut till slut. Ja, hon är rätt så bekväm, så att där finns nu rätt så mycket sparat i henne också. Vad är det bästa med Apulica så här långt, tycker du? Nej, hon har en fin teknik, så att stark. Så att hon kommer nu bli utvecklas fint med de här loppen hon får nu i början av sin karriär. Mm. Tittar man till V64, Kristoffer, så är det väl Argo Lux som ser intressantast ut. Håller du ledningen från spår 1? Han öppnade bra från spår 8 utan att man körde riktigt senast där i Mantorp. Och den dagen så fungerar han ju inte fullt ut, så att den insatsen är nu bara att glömma. Jag tror att han kommer att göra ett betydligt mycket bättre lopp idag. Och vi kommer ju prova såklart att hålla ledningen, och då tror jag att det kan vara en bra chans om man lyckas med det. Mm. Det återstår att se. Grattis till en bra början på kvällen. Tack så. Kristoffer Eriksson och Apulica har inlett denna härliga junikväll på Jägersro.